Hej! Vad har du för förväntningar på All-Star-matchen? Ett fantastiskt publikfest med skills games, och vi har matchen i sig, och vi har spelare här och ungdomar runt omkring, och ett fantastiskt event. Är det någon speciell aktivitet du ser fram emot extra mycket? Matchen tycker jag ska bli extra speciell. Vilka två spelare tycker du ska representera Dragons? Ja, det är som jag tycker det. Jag tycker att Lynur Bäringsson och Alex Westby. Har du någon motivering till det? Jag tycker de två har visat upp en fantastisk karisma och vilja att vinna den här säsongen. Och det tar dem till All-Star-matchen, hoppas jag. Tack så mycket.